Den här fick jag åka. Betyder oerhört mycket för mig den här. Eller om jag köpt den själv, jag minns inte. Jag är inte rasist eller så. Jag är gymnasieekonom. Titta! Hattklockan som jag köpte i Marbella. Ja. Men du kan inte hålla på och förvara kvinnor i lådor, bubbis. Det ser inte bra ut. Och sen har jag korsen här inne. Men jag har satt dem på nålar, för annars går Tobias och vänder på korsen. Han tror på Satan, han. Vem ska jag tro på? Tro på, tro på. När allt är så här. Det är bra för köttet att hänga så här i det fria. För det blir ekologiskt då. När du får hänga och vara frigående, då blir köttet glad. Det är alldeles brunt det här vattnet, bubbis. Va? Det är alldeles brunt vattnet. Ja, men det är järn, det är järn, det är bara järn. Det är bra, det är så dum i huvudet. Oh no. Oh no, Lulu. Oh no. Vad tror du om den här? Vad fan är den där jävla armen då? Fy fan vad det smakar. Bubbis, jag röker mjöl här. Alla karlar lämnar mig förr eller senare. Först kommer hon glada ska ha. Ha, ha, ha. Och sen bara går hon. Jävla knullgubbe.